Vem är det som ligger där? Min kusin Ann-Marie. Hon är sjuk på förvis. Hon är lite tokig. Men bara på vintern. Därför sover hon så mycket. Hon brukar bli tokig på hösten. Men hela sommaren är hon frisk. Hon är hemskt snäll. Och hemskt gammal. Hur gammal då? Över 20 i alla fall. Ser hemskt liten ut. Det är för att hon är sjuk. Men nu ska hon i alla fall kissa. Kiss, kiss. Kiss, kiss. Kiss, kiss, kiss.